Okej, go ahead. Hallå allihopa, Filip Turesson här. Har precis kommit fram till hotellet i Vilvoorde. Jag är fortfarande i Belgien, men flygresan hit har gått bra. Och vi fortsätter flyga imorgon bitti från Eindhoven i Holland till Innsbruck. Och sedan vidare därifrån med hyrbil till banan Arco di Trento. Tycker det ska bli riktigt grymt att komma dit ner. Som ni vet så var jag skadad hela förra året med en axel. Jag har varit i USA nu över vintern och tränat och var planerat att jag skulle köra mer tävlingar, men så blev inte fallet precis nu, utan jag körde en tävling, gick kanonbra, Muscle Milk Vintercup-serien, och blev tvåa, etta i heaten i pro-klasserna. Och det som var positivt var att racetempot och all aggressivitet och allting fanns där. Så att jag tror det finns rätt så långt ner i min ryggmärg faktiskt med att tävla. Och även förra helgen hade jag tävling i Schneidheim i tyska mästerskapen. Som började helt okej faktiskt, trots att jag var jetlaggad och lite seg i huvudet, gjorde lite dumma misstag. Så kändes åkningen ändå helt hyfsad faktiskt. Så att för denna helgen så är jag otroligt laddad. Jag är grymt tacksam för vad 24 MX Honda Racing, att de har gett mig den här chansen att tävla här nere på Arco di Trento i helgen. Med vad jag har hört av mina kompisar, att den är väldigt lik Uddevalla i materialet. Jag själv aldrig varit där, så det ska bli spännande att komma till en ny bana. Det är inte så många banor i Europa som man inte har varit på ännu. I alla fall inte utav de här stora banorna. Så att det ska bli otroligt spännande och se fram emot att kämpa riktigt hårt i helgen. Första segmentet blir ju förstås att få ordning på fjädringen på hojen och allt sånt där. Men det tror jag, med de här teknikerna och deras kunskaper och allting, så tror jag det kommer gå rätt så snabbt. Så att nu ska jag hoppa i sängen, dricka, äta och så ses vi i helgen.